Hej och välkomna till recensionen av Generations Frast. En riktigt fin modell starkt inspirerad av Generation 1 version. Typisk Conehead och rörelsemönstret på honom är i stort sett samma sak som alla övriga Classics Seekers. Och benen kan vi böja lite hur som helst. Den här är väldigt ny så att just nu är benen väldigt stela. Och så har vi förstås en hel del armrörelser. Och hans vapen, vad de nu kallas, kan man placera precis efter behag. Liksom hans klassiska turbiner. Så en liten storleksjämförelse med honom. Här är en Bumblebee. En figur som alla älskar. Powerglide. Och bara för att jävlas så har vi här Inferno tillsammans med sin stege. Ja, sådär, bort med gröten. Jo, och de här fläktarna, de kan man förstås ta lös och placera även här nere om man vill. Det är allt efter tycke och behag. Så förvandlingen då. Ja, det är precis samma sak som jag har nämnt som vanliga Classic Seekers. Böjer upp den här korgen här. Tar tag i hans luftintag och böjer bak nosen för att lättast få upp. Och så drar vi upp den här cockpiten och roterar den både på mitten och längst på kanterna för att få till en fin topp på honom och trycker in. Så kan vi fälla in armarna efter vi har fällt in händerna förstås på honom. Ursäkta. Sen bara stänga in honom igen. Sen smäller vi ihop fötterna så vilken musiker som helst och trycker ihop. Så nu bara ta lös turbinerna om du inte vill ha dem på undersidan. Annars är det bara att kvar dem. Fäll upp fötterna. Och här vid luftintagen i robotläget tar vi ytterkanterna på honom för att fälla ut hans landningshjul. Och sedan är allting helt enkelt bara att sätta tillbaka alltihop igen. Sådär. Och så för att ha luftintagen från turbinerna framåt förstås. Så där, då börjar jag skjuta. Klassisk Decepticon-manér. Favorit. Nästa. Så där. Och den här generationsversionen påminner ganska starkt om en version av Henkei. Nackdelen förstås med de här typen av de som saknar bakdelar eller bakhäng är ju förstås här att ansiktet syns. Men det är ingenting man kan göra åt. Så tillsammans med sina 3 övriga kollegor så har man en riktigt fin armada till lila Cyclones. Tack för att ni tittar och ha en bra dag.
This isn't the type of welcome I had in mind.